Ja, men apropå partiledare också så... Ja, vi går vidare här med äldre kristdemokratiska män här, tror jag. Göran Hägglund hänger löst. Hur länge tror våra gäster att han kommer sitta kvar på sin post? Ska vi tippa? Ska vi ha en liten sådär? Vi kanske kan göra en tävling. Ja. Våra precis. Lyssnare får skicka in tips då, så kanske vi kan ha precis, något pris. Den som kommer närmast nej, datumet. Vi ska inte göra det. Vi har faktiskt ingen sån här mailadress som man kan skicka in. Det har vi förstås, men det borde vi skaffa. Thomas Melin. Ja, man kan kanske skriva på hemsidan. Kanske ja, kommentera. Man kan kommentera. Ja. Just det, det kan man men det jag tänker på... Vad tror ni nu då? Vad tror ni? Ja. Hur länge sitter Göran Hägglund kvar? De ska väl ha kongress någon gång i vår, tror jag. I februari kanske. Mm. Någonting sånt. Kommer han att överleva kongressen? Jag tror att han kommer överleva kongressen, men jag tror att det stormar lite för högt upp för att han ska kunna sitta kvar över nästa val. Fast, ja, å andra sidan så är det tveksamt om de byter så nära inpå. Jag vet inte, jag tycker att utvecklingen är svår att förutspå så där överhuvudtaget inom Kristdemokraterna. Kanske för att jag inte riktigt delar deras kärnvärderingar och syn på världen och livet i övrigt. Men ja, jag tror att Görans dagar är räknade. Dagarna med Göran. Visst fanns det en film som hette så? Kanske. Sommaren med Göran. Ja. Eller sånt. Jag kanske kan skicka den som är present. Nej, men jag tänker på det. Det är ju svårt att avgöra utifrån. För jag har ju ingen som helst insyn i det kristdemokratiska partiet. Och det är lite svårt att avgöra när folk går ut sådär och säger att nu kräver vi Göran Hägglunds avgång. Då vet man ju inte om det är den generella strömningen inom partiet eller om det bara är liksom de som man ser i media. Mm. Men jag har i alla fall hittat en artikel på Världen idag som är en allkristen. Nu kommer du får läsa. Ska jag läsa? Ja. Jag kan inte. Ja. Det är alltså en allkristen tidning som berättar om nyheter ur ett kristet perspektiv. Och de har en intervju med Göran Hägglund där han säger att han känner sig taggad inför uppgiften. Han svarar på kritikerna och säger att han känner sig taggad. Efter flera veckors massiv kritik träder nu Göran Hägglund fram. Jag upplever att jag har ett starkt stöd och känner mig taggad, säger Göran Hägglund till Världen idag. Det är ju trevligt att han använder ordet taggad också. Det är att han... Men han är ju så ungdomlig. Inte det generella intrycket man har Göran Hägglund. Han är ju så mysig. Ja. Jag tror också han sitter kvar vid kongressen. Jag tror att KD kommer att inse att det är ju i princip det de har, är Göran Hägglund. Ja, han faktiskt är ganska sympatisk, trevlig och rolig och välklädd och sådär. Ja. Funkar utåt för att jag tror att de kommer inse att det inte direkt står en lång rad KD-profiler på rad för att ta över en sån uppgift så pass nära ett val. Sen tror jag också att det har lite grann att göra med hur opinionsmätningarna kommer se ut. Om de fortsätter att hänga på gärdsgården, vilket de i och för sig väldigt länge har gjort. Men då tror jag att de här kritiska rösterna kommer att få ännu mer vind i seglen. Ja, som jag skulle vara kristdemokrat, gud förbjude, så skulle jag ju verkligen, ja det var lite kul av mig det, skulle jag liksom hålla kvar i Hägglund med allt jag bara förmådde. Ja, det finns ju inte så många. Alf har vi ju redan gått igenom i det här programmet. Ja, men det finns ju vissa krafter inom Kristdemokraterna som ropar på ung, fräsch, Ebba Busch till exempel, kommunalråd i Uppsala har varit ett namn som jag har sett i spekulationerna och sådär. Så hon finns... är kvinna, får vi komma ihåg här. Ja. Så det kan vi nästan lika gärna glömma. De gräver säkert fram någon fräsch sidokammad äldre vit man med glasögon. Ja,